The offer them shot the Bimple guy. And like. Sorry, not sorry. Oh, well, you know where the last one is then. You're still gonna get reported. Yep, I know. I already feel them coming in. Varför kommer ingen main? Aj. De är bara två vid liv. Okej, vänta, jubel. Var inte handikappade som oss. Men... Yay! Ja, nu har jag bomben, det är inte så kul. Det är lugnt. Jag skulle bamboosla dem ju. Okej, ja det är lugnt, jag missade ju ändå elden så. Mid. Från B. Okej. Oh. En bil. Pam! På en fork, eller? Jag har mer än en. Trädet är jättelåg. Minus 64, i och för sig. Vad du kört? Åh, oh, det var två. Vad sa du, pappa? Ja. Oj. Det är någon kommer bakom dig. Det hoppas jag inte. Han sitter förmodligen i... Det är vänt. Men vänta, det var han i mid tidigare. Ha. Minus 23. Hjälp. Autosniper ramp. Tetris. Död. Han är också död. Jag vet liksom inte. Bara hålla. Sista connector då. Boom! Ah! Jag sprang ut! Jag plantar. Vad tyst. Bomb has been planted. Men gå och sete då. Red like a fucking book, bitch. Du kan droppa dina vapen. Röd som en bok, bitch. Alla vet att man springer mycket innan. Stanna inte alls. Jag kan inte se vart min dörr är. Oh my god, han... Sides från bakom. 9. Ja, det är apps. Appa. Ah! Alltså du är en miljon rädiser. Ah fan. Så har jag försökt bara täcka medan du plantar. Hold on. What? Va? Jag skulle ändra volymen i min konsol. Han gick förbi dig. Ja, jag vet. Jag höll på att ändra volymen i konsolen. Och så bara såg jag ett par fötter glida förbi min skärm. Jag bara, vad fan var det där? Oh, the fuck. Sätt och trucken. Klart. Kodad. Jag har bomben och är highway. Det är bara komma, hela AI clear. Så jävla lätt är det. Jag bidrar.
En bakom, mid, mid, mid. Wait on, wait on. En kom bakom dig. Det är en som står precis utanför. Oh. Nej, ni kommer inte innan. Det frys. Jag har den. Wow. Wow. Ja. Eller vänta, det är inte oss. Vi har fortfarande inga färger. Nej, jag är på det. Nej, men det är skitsamma. Hör steps i mig. Jävlar i helvete frågan. What the f... Pika då. Den här killen är helt i huvudet. Jävlar. Nej, vadå ace? Alltså, jag tror... Jävlar, jag drog fram. Fan, nu... Nej, men sluta, Oh! Vad händer? Jag duckade hans jävla skott som Neo från Matrix. Det är okoligt. Jo, vad fan, en bakom oss. Jävlar vilken flick jag just la. Construction. Plant in. Bra. Jag plantar, ja. Så jag var inte ute för att spela så här dåligt. Fucking mongo. En är ramp. En är ramp. Bomben är second mid. Men jag kan du döda honom i ramp då. Amen, herre. Du, jag är inte koncentrerad, jag gör något annat. Finns det Joel? Let us one be. Det är roligt. Hello, I'm stuck. They're all here. Do you have a smoke? Why is the lighting off? What the fuck? Roger, can you talk?